Chevy Gold! Såja, bra Laura! Yes, nu går vi Tia. Enkel. Såja, bra Tia! På tårna min nya! På tårna! På tårna! Bra Minea, stå! Upp med armar! Det är bra! Bra! Det är bra! Bra frisen! Yes, närmare min nya! Det är bra frisen! Jättebra jobbat, tjejer! Bra Agnes! Bra Tia! Bra Minea! Nu kör vi! Bra Desi! Bra passning. Bra. Det är bra frisen. Våga Desi! Bra Desi! Bra passning Desi!
Det är bra, frysen! Det är bra, Alice! Vi kör vidare, Alice! Ja, kom igen, frisen! Såja! Bra, Alice! Det är bra, Alice! Bra, Alva! Bra, Alice! Nej, va? Det var röd boll. Ja. Yes, kom igen, frysen! Kom igen, frysen! Såja, bra, Desi! Kom igen, frysen! Lugn, Såja! Kom igen, försvar!
frysen! Kvar på tårna! Håll i det här nu! På tårna! På tårna! Hej! Press, press, press! Daya! Boja! Bra tia! Försvar! Närmare, närmare Miria! Närmare! Boja! Yes, det är nio kvar! Nio kvar! Snabbare, snabbare! Snabbare! Press!